Jag ska tillägna en låt nu till en person eller youtuber. Du får bestämma vem. Matte Smörs. Är det Matte Smörs? Ja, Matte Smörs. Okej, Matte Smörs. Ja, det här är Matte Smörs. Mamma ligger på pizza. I alla fall, hoppa, välkommen till en ny video, jävligt kul att ha dig här, hoppas ni mår fett bra. Idag sitter jag och har såhär lökvideo. Jag ser riktigt såhär tv-lökvideo. Det här är såhär, jag gjorde mycket såhär videos back in the day. Så nu har det blivit mycket vloggar upp senaste halvåret, bara vloggar nästan. Förut har jag gjort videos såhär när jag kollar på era videoklipp. Alltså ni som kollar på mig, ni får kommentera såhär, gå in på min kanal eller kolla in den här videon. Så ni tipsar mig om klipp som jag ska liksom typ kolla på eller reagera på. Det har som en liten serie på kanalen, det var allt varit jävligt kul. Och jag vet inte, det var typ såhär, det är typ ett halvår sedan nu som jag gjorde sån video. Det är 5,5 månader sedan tror jag det var. Det är riktigt länge sedan det var en sån video och jag vet att många uppskattar dem. Så idag mina vänner så är det en ny sån video och jag har med mig den här grabben. Vad gör du? Ta lite lambi, ta lite lambi. Nej men helt seriöst, alltså jag orkar. Ta lite lambi. Alltså jag orkar inte helt seriöst, så måste jag med den här jävla videon. Om du har till sån här video, glöm inte att lämna like på den här videon och kommentera. Men du sitter ju framför mig. Så om du vill ha till sån här video, glöm inte att lämna like på vad fan snackar jag om, säger du? Vad sa du? Alltså om de vill ha en till sån här video ska de tumma upp. Om du har en sån här video så ska ni tumma upp det här klippet och bara kommentera bara. Vad fan vad jag säger. Vet du vad vi skiter i det. Alltså, det här kommer bli jävligt kul. Så jag kommer leta efter lite videos och ja, vi ska reagera tillsammans för liksom vad vi tycker helt ärligt om de här videorna. All right, så inne på min video här, ja, min senaste. Det här la upp liksom 13 mars. Det är ett halvår sedan. Det är typ ett halvår sedan. Wow. Ja, det är 5 år. Jag förlorar nästan. Ja, exakt. Jag har 500 kommentarer någonting. Så jag ska kolla igenom bara alltså kommentarerna. Och så ska jag bara liksom ta en video som ja men typ såhär, ni har typ här är ni länkat. Där är ni länkat till klipp. Titta på en djur video liksom. Då kollar man här bara, vad händer här. Helt ärligt så finner jag inga ord. Något ord måste vi finna. Nej. Vänta, det är ju en liten grabb där bak, kolla. Det är en liten kille där bak som gömmer sig där under. Se, fortsätt köra. Han håller på så här, leker som att han är typ tänd. Kolla nu. Han bara slänger sig över. Det är som att han är... Kolla, vad jävlar! Och jävlar, han bara matar! Han är ju liksom Ted. Eller vad var Ted-filmen? Nalle Slagge. Ey, Nalle Slagge 2! Det är typ såhär videor du gjorde när vi var små. Alltså de mobbar ju den där jävla nallen. Kommer när vi var små. Det är såhär lökiga videos. Det här var riktigt lökig. Typ såhär med Jakob eller? Ja exakt. Ja okej, det är sån video. Genet, jag, Theo och Bokusin Jakob. Alltså vi har gjort såhär videos och sketcher. Men vi har inte lagt upp mycket på YouTube. Sen alltså, typ bara såhär 7-8 år alltså. Vi snackar såhär way way back alltså. Det är helt galet alltså. Vi började i tidålder kan jag tala om. Nej vi jo men det var typ såhär. Det var typ med båt och bara morsan hade såhär filmkameran. Vi skulle dokumentera hela vårt liv typ. Ja, och vi bara tog över kameran och bara gjorde såhär vlog-life liksom. Nej men jag var typ 6-7 år. Ja det var skitliten. Jag kom där med såhär mantel och bara såhär värsta skogstrollet. Och helt sjukt. Ja fan. Ey Nalle Slagge 3. Nej, men vad är det här? Okej, nu måste den 4 också. Nej, var den? De är typ såhär 20 sekunder långa allihop. De är bara i den här hålan. Ja, de är bara i den här hela hålan. Jag låter såhär skolan typ. De har såhär vinterjacka och grejer på det. Vad gör de? Jag är wrestling! Åh nej. Nej, men helt ärligt. Det är nog det sämsta jag sett. Alltså, förlåt Leif, Helene, farsan till de här barnen. Okej, vi hittar Joel Slatt, officiell musikvideo heter den, inte officiell, utan officiell heter den. Joel Slatt. Ja, inte Joel som är, inte Matte. Nej, inte liksom dem, det är Joel. Den har 10 dislikes, den har 16 likes, så den har mer, nej den har inte mer, nej, den har mer likes än dislikes. Det är nästan, det är inte bra, det är inte bra. Ja, men vi kollar, vad har erbjudat? Hej och välkomna till en ny video. Idag dissar jag Joel för han är skitfull. Så nu får ni höra min bror. Slå, jag hör, jag slår dig med häpnad. Du vet, jag är så ofta, går ej beväpnad. Där sitt föran tjejer, allt vänder sig bort. Din mamma tittar synd om mig. Hon borde ha gjort det bort. Till när du står där, din lilla chicken, där kör jag drannen och jag tar ur micken. Här hör du en krona, för att läka din sår. Hörru, tack för igår. Boy, jag skiter i, jag rasar ändå. Men efter denna bättre brorsan kommer du inte kunna gå. Så ta det lugnt innan du blir för tungt. Den går ju att diskutera. Det här går verkligen att diskutera. Det är ju liksom, det är ganska brett så här.
Jag vill ta en timme och gå igenom det här. Men om du liksom skulle gå och diskutera på ett bra sätt eller ett mindre bra sätt eller... Ja. Okej, är det här någonting du skulle lämna en like på? Nej, alltså jag ska inte lämna en like. Aha, Jorre, du suger snopp. All right, det är en till typ musikgreja. Jag menar, det här är också så här nästan lika mycket dislike som like. Så det är lite sad att se så här. De har ändå ju lagt ner tid på en video så här. Men du har fått hyfsat 2000. Ja, den är 2000 visningar, exakt. Ja, det är ändå nice liksom. Den är inte på toppen, så vi lyssnar på den. Du säger att du inte har talang. Lille kille, du ska få se på talang. Du ska få se på vem som bestämmer. Och det är jag. Ingen annan. Jag är kungen här, ingen annan. Vem fan är du, din lilla skit? Flytta på dig, Sverige är min stad. Och det är jag som bestämmer. Jag sparkar ut alla som inte är med mig. Okej, helt rätt. Vad gör grabbarna här? Vad gör de på bilden? Eller, alltså bara kolla hur de rör sig. Kolla, han tror att de står och tittar lite så bara... Kolla här. Kolla mässigillen, kolla mässigillen. Kom hit från Tashans kanal. Vänta, har Tashan reagerat på det? Men vad fan, då var han där förra. Men vad svett.se? De måste ha Instagram-konto. Ska vi... Nej. Ska vi söka upp dem? Ska vi söka upp? Nej. Jo, vi gör det. Kom igen. Ey, vem fan är som Filip? Kicka stone och grejer. Kolla, 3 fina år alltså. Vänta, har han tagit studenten? Nej. Ja, den här grabben, han var inte lika startklar. Han gillar den här. Han gillar den här. Han gillar spegeln, han gillar den här tröjan. Den är lite överallt. Den är lite... Ja, exakt. Den här grabben var inte lika startklar. Grabbar, nice video typ så. Men, nej, kan man säga att den är nice? Nej, förlåt. Alltså, okay. Jag bara roast, jag är taskig mot alla. Ja, men du ska ju vara ärlig, du kan inte säga att någonting är bra, inte bra. Alla hatar Bams, kolla viewsen. Oh, what? Det är också, kolla, allt är såhär, lika mycket dissar känns som. Alla videos har 48 prenumeranter, träffa Bams och hans vänner. Okej, det var en grabb som skrev i kommentarsfältet, sök på Crazy Kusiner, alla hatar Bams. Det var min förra kanal som jag gjorde en video där typ, den är skitgammal. Men så gammal är inte videon, eller jo, det är ju några år, men alltså det är så här. Jag tror det skulle vara typ såhär 7-8 år gammalt. Det var det inte. Men det är ändå så här. Alla videos vi har kollat på nu, de har nästan såhär 50% dislikes. Hej, jag heter Bamse och nu ska vi hälsa på mina kompisar. De klickar typ green screen. Skriker Bamse nu! Vem bryr sig? Alla hatar Bamse. Men nu går vi till farmor att äta pannkakor. Farmor. Hej Bamse, har du kommit nu igen för att äta pannkakor? Kolla, bara kalsa. Äntligen! Är det farmor? Ja. Mina pannkakor! Nej, det är skurt! Äntligen kommer mina morfäster! Vad händer med kameran där? Det kommer bli awesome! Vad fan! Helt ärligt, alltså på den här åldern så är jag ändå typ duktiga. Alltså, ja, typ alltså. Här är mitt guld och här är mitt intellekt. Du fan vad snålt. Snålt med drickan. Alltid såhär dricka med två händer när man är mindre såhär. Kolla. Han skiter i den. Han dricker. Jag vill också smaka det. Är det vin? Ja, det är fan vin. Nej. Är det? Nej, jag dog inte. Jag är odödlig. Hej, jag hatar Bamse. Hej, alltså helt ärligt nu, helt ärligt. Ja, men hur gamla kan de vara? Jag tycker det är skit för att säga. Vad kan de vara? 7-8? Alltså de är unga, lätt. Alltså inte över 10. Nej, det kan de inte vara. Eller? Alltså helt, nej. Alltså sitta och redigera green. Jag tänker att, de har förmodligen redigerat han själv också. Ja. Och de har filmat han själv. Det är fan bra, jo. Helt ärligt. De har fan en like alltså. Bra skit skriver jag. Alltså bra bajs liksom. Helt ärligt, det typ påminner lite om typ när... Men typ våra sketcher när vi var mindre. Exakt så. Alltså har vi dem någonstans? Ja. Nej. Jag har en där på DVD. Ja, men vi har liksom, vi har inte klippt upp den någonstans. Vi har den i Jakobsrum som har klippt. Oh my god. Alltså som typ såhär 200 000 subspecial. Då kommer jag göra en... Recap på liksom allt det. Ska jag göra en recap på alla mina gamla videos? Alltså såhär, nu snackar vi inte videos från när jag började med YouTube. Eller typ såhär någon annan YouTube-kanal. Nu snackar vi... Hur det liksom... Nu snackar vi 10 år sedan. Det är fan medeltiden. Ja. Vi snackar... Alltså det här är videos jag kommer liksom behöva skämmas över resten av mitt liv. Nej men alltså, Tera, när vi kollar på... Du vet den vi hos mormor och far. Eller hos Pontus och dem. Ja. Fy fan!
Den där, det var så cringe, det var så cringe. Vi stod typ och körde luftgitarr och jag står där helt såhär. Alltså prata inte om det. Jag och min kusin trodde att vi hade en rockkonsert och hela släkten stod och kollade på. Vi stod på en scen och vi... Nej, alltså jag vet inte... Jag mår dåligt när jag ser den. Och det, jag tänker så här, Hydra och Verse och alla de där, när de reagerar på klipp på YouTube och de bara, jag får ont i magen och kollar på det. Alltså det där klippet, om de skulle reagera på det, jag skulle bli avstängd från YouTube. Nej, alltså det är den. Folk skulle få magsår. Och garv. Garv, cringe. Man använder typ inte ordet cringe längre. Det är cringe, använder ordet cringe. Men alltså helt ärligt, jag tror inte det finns några ord som passar in bättre på det. Och fattar du för mig och se mig själv? Så var det jag skulle. Jag såg en jävla... Ja, men du gjorde i alla fall inte så mycket. Men jag och jag stod fucking... så här, va? Alltså det... Jag vet inte vad jag ska säga. Men ja, som sagt, jag kanske visar det vid 200 000 prenumeranter. Så se till att subscriba på kanalen nu om ni inte redan gör det. Och skicka kanalen till era vänner. Be dem subba om ni vill se videon. Morsan, farsan, hunden, katten, ja, din farmor. Ja, men mormor. Birren, ödlan, sköldpaddan, fisken i vattnet. Ja, nu räcker det. Okej, ja, förlåt. Mange är död med Adam. Vågar du kolla? Alltså, kolla, det är så bara tack i beskrivningen. Den har också så här mycket dissla. Alltså, den här grejen med dissla. Playa, playa nu. Så sjukt jävla content skriver Linus Gustafsson. Det kanske är så här bra skit. Mange! Hålen! Vad har han på huvudet? Det är som jävla typ hamburgare. Hattos! Mange är döne! Han kommer aldrig tillbaka! Alltså jag måste bara säga det. Sådana här kortbyxor. Alltid när man var i den här elden. Minns du det? I den åldern, ja. Ja, alltid sådana här kortbyxor. Och fet jävla typ DC-skor. Ja, fet och sådana här tjocka tubsocker mitt i sommaren. Allt en sån här t-shirt som går ner till fucking armbågen. Det var sjukt alltså. Det är så här exakt vad han hade. Alltid så här outfit han var mindre. Men på huvudet, jag hade inte... Det är typ en hamburgare han har. Det är fan en hamburgare alltså. Spela video. Bästa som någonsin har funnits. Bättre än Michael Jackson. Bättre än Danny Saucedo. Än Erik Sade. Mange var bäst. Mange. Mange. Sjunger om Mange Makers. Tror du? Jag vet inte, vad händer nu? Det var effekter. Ja, det var fel. Mange är död med Adam. Jag vet inte vad... Mange gör allt du vill ha. Ja, det är Mange Makers. Såg ut nu. Mange bjuder. Han har bjudit oss för sista gången. Teorepen sa att döda honom, han kan... Det enda jag tänker på när jag ser Rockstar, minns du när vi var på en inspelning och fick en goodiebag? Nej, det var inte Rockstar. Det var Rockstar. Nej, det var inte Rockstar. Vad fuck var det då? Något annat, det var såhär med Rastafari typ. Ja, men det var ju Rockstar. Och jag drack ju sen, det var första gången i hela Rockstar, mitt liv. Rockstar, Rastafari. Ja, det var det. Det var första gången i hela mitt liv jag drack en energidryck. Och jag låg på golvet i köket och mitt hjärta dunkade. Det är typ, de är 80 mg koffein. Det här är 180. Ja, jag vet. Alltså, minns du? Jag fick koffein över dos här ibland. Ja, minns du mitt hjärta roterade? Och mamma var skiträdd. Jag var såhär, riktigt hyperkid alltså. Alltså, helt ärligt. Vad står det? Swedish fun... Jag tror de glömt Swedish. Alltså, ja, de har fan glömt dubbelveter. Alltså, Swedish fun movies. Jag vet inte vad jag ska säga i den här klippen. Alltså... Är det något grepp jag har ord för, typ? Nej, inte helt. Vad är grejen så idag? Nej. Ja, okej, inte den här kanalen. Han kommenterade på min video. Jag vet inte riktigt så här. Det är lite så här hästvideo, så... A-Freak heter han. Han har en bild på sig själv på sin studsmatta. Det representerar han, kanske. Det vet inte jag. That's life. Ja, that's life. Jag tänker på that's Anton. Jag tycker också det. Det är en jävla app här ju, kolla. Ja.
That's life. Okej! Här har vi serien. Linimus 05. Han var en serie när han är i Tyskland. Det är bara tyska flaggor här. Tyskland vlogg 1, resan dit. Tyskland vlogg 3, kraschar riktigt illa med trehjuling. Clickbait. Kraschar riktigt illa med trehjuling och clickbait och en funnel på en tysk flagga. Men okej, okay, så han kraschar förmodligen inte med en trehjuling. Det är så, du vet inte vad det är. Nej, du vet inte vad det är. Det är ett, som ett lock för. Ja, det är som ett lock. Det är så här, det är som en mystery box. Ja, det är så här, bilen kan vara skit eller så kan det vara. Klicka upp den. Jag tar det här. Hej och välkommen till en ny video. Vad fan var det där? Hej och välkommen till en ny video. Det här är då en till vlogg. Nu befinner jag mig då på ett nytt ställe som jag åkte till med bil. Jag filmade inte. Vi ska hitta någon krascha med trehjulingen. Ganska coolt. Försett. Här. Massa olika saker. Lyser här. Och när vi fått några lyser också. Fett coolt. Ja, fan coolt. Hej! Han verkar illa. Tack för det där. Tänk vad du har haft hälsade på mig. Jag har fan vaknat upp och haft tidigt i sommar. Här är trehjulingen. Vi har bort och handlat. Eller nej, det här har fyra hjul. Köpte lite saker typ till. Här har han. Typ att höja allt det högsta. Ja, det är hur. Som att man ska få ont i öronen. Jag vill att man ska blöda verkligen. Alltså. Nu ska jag köra ner här då. Så nu kör vi. Kan man krascha med. Ja, jag kommer att skrika. Ja, det kommer att vara skrik ut. Kan han bara ramla? Kan han bara ramla? Vart är han på väg? Vad är målet? Okej, så där. Då var det allt för den här vloggen. Du kan inte ljuga. Okej, jag heter en ganska intressant kanal här. De heter Star Sisters Ren. Och sen har de en video som heter This is Ren. Star Sisters. Jag vet faktiskt inte riktigt vad jag ska. De har 44 subscriber. Jag vet inte riktigt vad. Vi går in så här, så kan se så här. Okej, de har tagit bort likes och dislikes. Det är lite sad att se faktiskt. De har tagit bort kommentarsfältet också. Welcome to Star Sisters. Hope you enjoy this channel. Inte det med 2N channel. Så är det. And don't forget to subscribe. Love you, Emma och Malin. Emma och Malin, ni verkar vara systrar. Och nu ska vi kolla in på eran vlogg här. Helt jag vet inte vad det var för video. Det var så här liksom grötigt. Nej men gott folk, jag tror inte, vad är det? Tjena. Du får outro. Alltså det blir bara helt fel. Vi tänkte att avrunda videon här, hoppas ni diggar den. Och glöm inte att subscribe på kanalen och lämna like. Och följ mig på Instagram också, Sampe vet du det där. In och lämna lite follow, lite likes och bara lite kommentarer. Jag läser typ allting på Instagram. Så in där och bara bam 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 bam. Vad ska jag säga mer, ni får en fett blogg. Just det, kommentera eran kanal, länka ett klipp i kommentarsfältet på en video jag ska reagera till nästa sån här video. Och jag vet inte, om den här videon får tillräckligt mycket så här. Om ett halvår, ja, nej den kommer inte komma om ett halvår. För den förra gjorde det, men om den här får tillräckligt bra med så här med visningar och typ likes. Eller vi säger likes, för då kan ni så här påverka till, liksom. Då kommer till, då kommer till. Jag vet inte, då kanske vi inte tar med Tedar nästa gång. Eller om ni vill ha med en. Vadå? Nej men jag bara, vadå? Jag är jävlig. Ja, akta, jag syns inte. Nej men käften. Så glöm inte att, har du... Bra, vad fan snackar jag om? Nej, vet du vad vi gör? Jag stänger av.